Lungmekaniken är underbart komplex och funktionell. Och i den här filmen ska jag fortsätta försöka bena upp beståndsdelarna av koncepten som gör att lungorna förblir öppna. Men jag är väl medveten om att alla de här koncepten hänger intimt ihop och jag hamnar ofta i lägen där saker som jag beskriver som olika mekanismer egentligen bara är två sidor på samma mynt. I en tidigare film har jag beskrivit hur lungornas elasticitet gör att de egentligen vill kollapsa, som när man får en pneumothorax. Men det är även så att lungans elasticitet motverkar kollaps. Och framförallt alveolkollaps. För det första så skapar det transpulmonellt tryck. Experiment har visat att den elastiska kraften som genererar det transpulmonella trycket kommer till ungefär en tredjedel från utspända elastiska fibrer. Medan ungefär två tredjedelar kommer ifrån ytspänning. Och jag förkortar det IS här. Om vi har en alveol i lungan, så, där så är alltså insidan täckt av ett tunt lager vatten. Fysiken som förklarar ytspänning är väldigt elegant och värd en helt egen film. Men här nöjer vi oss med att i en situation som är en alveol där en liten struktur är täckt med vatten som möter luft, så skapas oerhört starka krafter som får den att vilja kollapsa. Faktum är att om alveolen hade varit täckt av rent vatten på insidan så hade ytspänningen varit i storleksordningen 2 till 10 gånger starkare. Men nu är läget så att epitelet i alveolen producerar surfaktant. Molekyler som består utav sammankopplade fetter och proteiner som har som effekt att de sänker ytspänningen ungefär 2 till 10 gånger. Principen för surfaktant är samma som för diskmedel, där den har en hydrofob och en hydrofil del. Alltså en bit som kan interagera med luften och en med vattnet och därmed överbrygga det och motverka ytspänning. För utan surfaktant skulle Krafterna som drar ihop lungan blir så kraftiga att tåraxväggen inte klarar att hålla emot eller inte kan generera tillräckligt med kraft för att expandera lungan när man andas. Och det finns tillstånd där avsaknad av surfaktant är direkt livshotande. Ett exempel är respiratory distress syndrome. som vi brukar kalla den engelska förkortningen RDS i Sverige. Och Det drabbar barn som är födda före vecka 35 ungefär. Det är nämligen först då som lungorna börjar producera surfaktant. Det faktum att lungorna vill kollapsa innebär att de små bebisarna har ett oerhört tungt andningsarbete och att de blir hypoxiska. Det här är en stark orsak till att man vid hotande förtidsbörd försöker få graviditeten att vara så länge som möjligt, eller i alla fall tills man hinner ge modern en stötdos kortison före partus. För det passerar placentan och sparkar igång surfaktantproduktionen. En svensk upptäckt som också haft väldigt stor betydelse för överlevnaden av för tidigt födda barn är kurosurf, alltså surfaktant i läkemedelsform. Vad man gör direkt på förlossningen efter att ett barn har fötts för tidigt och de har tecken på RDS, är att man intuberar barnet och sen sprutar man ner surfaktant i lungorna och helt plötsligt blir det väldigt mycket lättare att få luft ner i det lilla barnet så att man kan häva hypoxin. Ett annat exempel där man kan svikta respiratoriskt, det är om man har överlevt en drunkning. Det finns flera mekanismer som är skadliga här, men en av dem är surfaktant washout. Vilket är exakt vad det låter som. Man har inhalerat vatten och sköljt ut surfaktant och hamnar då i ungefär motsvarande situation som vid RDS. Och De här delarna av lungorna kan då bilda atelektaser som inte är med i gasutbytet. Vilket leder både till vq-mismatch och hypoxi och att man kan behöva väldigt stora tryck. Både när man försöker handventilera med en rubensblåsa eller om patienten intuberas och läggs i respirator. Vilket kan leda både till hypoxi men även att när man försöker behandla den så kan man få tryckskador. För att gå vidare nu så behöver vi nyansera våran bild av trycken i lungorna en aning. Vi har ju sagt att det transpulmonella trycket är skillnaden mellan det alveolära trycket och trycket i vår statiska situation. Och att vi på den här nivån kanske kunde räkna ut att det motsvarar ett transpulmonellt tryck på 5 cm vatten. Om vi istället tänker oss en punkt här nere i plevra i nära anslutning till en alveol som ju har samma tryck, 1033 för det är fritt upp till svalget, atmosfäriskt tryck. Men plevratrycket då? Det genereras i och för sig av samma elastiska krafter så det borde vara ungefär 1028 men vid den här punkten så har den ju vikten av lungan som vilar på den och då blir trycket en aning högre. Kanske 1031. Vilket då ger oss ett transpulmonellt tryck som är en aning lägre. I det här räkneexemplet ungefär 2 centimeter vatten. Eftersom det är det transpulmonella trycket som håller alveolerna öppna så kan vi då komma till slutsatsen att en alveol här nere är en aning mindre. Vi kan upprepa det här tankeexperimentet och föreställa oss en punkt här alldeles vid toppen av lungan. en gång, alveolära trycket är detsamma. Och de elastiska krafterna ger upphov till ett plevrattryck som är lite lägre. Men här uppe verkar ju vikten av lungan så att den drar ner ännu lite mer på pleura. Och då blir trycket ännu lite lägre, inte 1028 utan kanske 1023. Vilket ger oss ett transpulmonellt tryck på kanske 10 cm vatten. Det här transpulminella trycket blåser alltså upp alveolerna här så att de blir ännu lite större än på mittenivån. Och kom ihåg att vi befinner oss vid ett statiskt läge vid FRC. Alltså efter en lugn utandning. Och det är så här man anser att det ser ut hos en frisk människa som står eller sitter. Parenkymet är mer uppspänt och uppblåst apikalt och mer komprimerat basalt. Och det här får viktiga konsekvenser. Det är nämligen så att en större alveol har lägre utspänning. Och att en mindre alveol har högre utspänning. Än en gång så finns det väldigt vacker fysik som kan förklara varför så är fallet. Och om ni vill kolla upp det i detalj så beskrivs det här förhållandet i laplace lag. Jag tänkte istället nöja mig med att beskriva ett klassiskt vardagligt exempel. När man ska blåsa upp en helt vanlig födelsedagsballong så är det precis i början väldigt stort motstånd. Men när man väl har fått i bara lite luft i den och den börjar bli lite större så är det helt plötsligt mycket lättare att blåsa in luft. och Det här är en vardaglig manifestation av laplace lag. För lungorna skulle ju det här kunna få väldigt allvarliga konsekvenser. Tänk er att vi stänger av luftvägen här och att vi har de här tre sammankopplade alveolerna. De är kopplade, ihopkopplade genom bronkträdet där den stora alveolen har låg ytspänning och den lilla alveolen har väldigt hög ytspänning. Då borde vi ju få en situation där tryckskillnaden gör att luft går från den lilla alveolen upp till den stora. Men nu är det så elegant att detta motverkas utav vad vi kan kalla för dynamisk surfaktantkoncentration. Och jag skriver sådana här klamrar som visar att det handlar om koncentration. Om vi tänker oss att de här tre alveolerna egentligen är exakt likadana men att den övre är utspänd och den undre i sammanfallen och att den mellersta alveolen har fem stycken enheter surfaktant. Om denna alveolen då expanderar till storleken av den övre alveolen så kommer de här fem enheterna surfaktant spridas över en större yta. Det är alltså så att surfaktantkoncentrationen sjunker. vilket leder till att utspänningen ökar och vi motverkar laplace lag. På samma sätt om denna alveolen skulle bli mindre som den nedre alveolen då kommer de här fem enheterna surfaktant ligga mycket tätare. Alltså stiger surfaktantkoncentrationen. Och vi förstår att har vi mer surfaktant på en yta så har vi mindre ytspänning. Så att allt eftersom en alveol blir mindre och egentligen får högre ytspänning som vill att den ska kollapsa ännu mer, så har vi den här dynamiska surfaktantkoncentrationen som bromsar in det här. Det här är också väldigt viktigt vid ventilation och att leda luft till rätt del av lungan, men det kommer i nästa film. Det tredje konceptet där lungans elasticitet motverkar kollaps kan vi kalla för mekanisk upphängning. Och Det är inte svårare än att lungan är ju fylld med miljarder alveoler och bronkioler och kärl. Och De här ligger ju tätt, tätt intill varandra med parankym emellan. Och om en av de här luftblåsorna skulle kollapsa och bli väldigt mycket mindre så skulle ju det dra ut närliggande alveoler så de skulle bli större och det vill de inte. Alltså finns det en mekanisk fördelningseffekt mellan strukturer i lungan. Sammanfattningsvis har lungan en arkitektur som gör att den förblir öppen, vilket är oerhört viktigt för funktionen och för gasutbytet. I nästa film ska vi titta på vad som händer när vi ändrar volymen av lungan, när vi börjar ventilera.